en äldre man som var jättegott där bort på stölen. Mm. Och så hade han lagt sig på en hem som var över i boet. Och syden gick på närsida. Då kom, så sa det kärringen att nej, det är den, kom den björn in på völden. Och så tog han en kalv, tog den upp i ögonen och byxte över gärde. Och på sprang sig genom liet och hela borringen efter i bor och berg. Och kärringen hon grep en langjåg var det stående och efter. Och grejde att ta kalven att ta björden. Då måste jag förlata, men det var hela gjort på att ha hade kylen med sig. Det började allt att vara gott. Och där nörde upp en svär värme och stärkte kalven i värmen. Och då satt björden på en haug lika ovanför och såg på. Men han kom inte att han för det hade det på det. Att då, det hade bränt det som han hade slått så kylen. Så han kom inte att han såg i sin mörk.